Jag tror även nog vad bättre. Kan vara uppe nu i biblioteket. Låt oss ta kvar på oss det. Alltså nu kan vi ta upp det för att ta hand i nätet. I mån det tjade här ki. I kunder oss att ta vägen. Vad när vi kunde ta bak kapen i vägen här men. Kvar är men, vävi? Nej, vad är vävi? Alltså nu kan jag lov vägen.